välkomna till en video där pappa gästar. Tack så mycket. Och Emil gästar. Det är din kanal. Jaha. Detta är en video som är väldigt efterlängtad, där det är pappa versus min bror Emil. Jo. Yeah. Åh, det här kommer bli så jobbigt. Jag lovar, redan innan känner jag på mig kommentarerna hur de här är likadana. Ja, ja, eller hur, de här kopior. Så jag har tagit ihop lite frågor om mig som jag hoppas pappa eller Emil, min bror, kan. Japp. Japp. Men måste du säga samma sak för mig? Okej. Jag börjar med en fråga som lyder så här. Vilken är min favoritfärg på tröjor eller överdelar just nu? Och jag är inte på den, alltså för en ledtråd, jag är inte på liksom favoritfärgen nu. Nej, men ja. Så vilken är min favoritfärg på överdelar just nu? Tro mig, ni har sett det så mycket och jag har sagt det till någon. Och ni har skrivit ner på era mobiler, men det är typ bländas i kameran, så ni får säga era svar istället. Yes. Pappa? Svart. Rosa. Yes, var det? Det är rosa. Jag tänkte bara för att det var... Jag tänkte att det var rosa, men så tänkte jag att det är säkert en kuggfråga. Nej, först tänkte jag grå då för att det var så, men det kanske inte är så. Men sen tänkte jag rosa på grund av att en av våra produkter är rosa. Och sen har du haft den här lite större som är rosa. Sen har jag en fråga som jag hoppas pappa kan, eller jag tror han kan. Hur många gånger i veckan badar jag i vårt badkar? Vi är en badfamilj, eller jag och pappa. Ja. Okej, okay, jag har ett svar. Börjar du nu? Börjar du nu? Nej, du ska börja nu. Jag började förut. Börjar förut. Okej. Okay. 3. 7. Ni ligger lika närmare, det är 5 gånger. Hur, har du ett snitt eller vad är det? Ja, alltså det är... Du bara räkna. Alltså jag, nej, ja men typ. Jag bara känslan är att du börjar varje dag. Ja men nästan varje dag, förutom till... När jag var hemma. Nej men då badar du inte. Jo. Men ja, jo, undantag på såna här dagar. Vad blir min nästa tatuering? Det blir ingen mer tatuering. Mm. Ja men faktum är att jag tror jag har hört det. Att du har sagt det. På en video och jag skulle inte få veta någonting eller hur det var. Och då säger jag faktiskt att det är en typ utveckling utav den blomman. Rosen som du har, säger jag. Ja men, är det verkligen jag svar? Jag sa det här till dig idag. Jo det, ja, men det, det. Jag sa till dig idag. En text. Jag sa till dig en text idag. Är det? Ja men du ska säga exakt. En text. Du säger vad för text så fall. Carpe diem. Okej då, men Emil hade rätt, det är en text. Jag kommer vänta med att fylla på, det är ju långt kvar. Men en text. En text? Ja. Farfar-quote. Vad är som farfar alltid säger. Men jag har skrivit upp massa, men jag måste tänka på något han säger mest. Okej. Okay. Vad har jag 32 stycken av hemma? 32? Vad har du mycket av? Är det puttekul eller? Ja, man har faktiskt kvar det. Då vet jag vad jag säger. Berätta inte. 32 naglack. Det var en jävla bra gissning. Du får inte välja samma nu. Nej. Jag låtsas skriva ner något. Men då säger jag faktiskt 32 skor. Fel på båda. Det är doftljus. Nej. Va? Har du så många doftljus? Kan du inte ge något till mig? Jag har fan inga doftljus hemma. Nej, och vi kan ha några kvar nu. Flytta. Jag börjar gråta här mitt i videon. Okej, den här frågan kom jag på förut för den var lite så här rolig för att jag har pratat med båda er om det. Bara väldigt tätt inpå. Och det är, vad gör jag alltid när jag har parkerat bilen och ska gå ur? Vårat närminne är inte det bästa. Och då talar jag oss för oss båda då. Ja, det är bra men kort. Det är bra men kort. Närminne, vi har bra men kort minne. Ja, men då är det inte bra. Men vad gör du alltid när du går i bilen var frågan? Ja.
Alltså när jag parkerat och går ur. Ja. Tänk lite logiskt, vad har jag sagt till er? Jo. Ni har ju frågat sånt till mig också. Jo, jo, vänta, nu vet jag. Pappa, du vet inte vad det enda poäng. Nej, det går inget bra, eller? Så börjar du då. Nej, sluta. Du kan ju inte. När du sjunger. Varje gång jag ska parkera så bara, woo! Mm. Wailar lite. Okej. Okay. Wailar. Jag säger att du tar undan stolen. Du måste dra den bakåt. Jag kommer inte ut om jag inte tar bak stolen helt och hållet. Sitter sällan nära en på, vet du. Ja, men... Det var faktiskt när jag var hos Volvo Brandt. Då frågade jag, vem är det som har suttit i den här bilen? Det är ingen stor person. Nej, jag sa det. Det är jag. Okej, vad är min favoriträtt just nu? Alltså, när jag har varit det ett tag. Och jag sa det till pappa för två dagar. Nu har ju du din chans att få poäng här. Ja. Ja. Ja, det är inte falukorv. Men då säger jag grillat kött med tzatziki och hasselbackspotatis. Då säger jag grillat kyckling med tzatziki och potatis. Mm. Om jag säger så här, det är min andra favoriträtt. Men det är fajtas med allt man har på fajtas. Vem hade rätt på andra favoriträtten? Ja, grillat kött. Ja, men kyckling är god. Jag hade i alla fall halvt rätt. Okej, men då, den här kanske du kan. Mina favoritchips just nu. Ni borde ha koll på det här. Men borde jag ha det också? Ja. Men just nu säger du redan. Nej, ja men, favoritchips nu liksom. Mm, nu har jag haft det. Det är inte så här, ja sen jag... Ja, nu är det du. Jag säger cream cheese. Jag säger grillchips. Vad sa du? Doritos säger jag faktiskt. Nej! Ja, första! Nej! Jo, Doritos, det gillar Vilma. Det här då, vilken, det här har ni ju fått höra sen jag började jobba med detta. Vilken är min favoritplagg i Hiccup-kollektionen? Det vet säkert ni med. Då säger jag det. Mm. Då är det den här fina svarta spetsklänningen som du kan dö för och ta på dig en fredag. Den svarta spetsklänningen och en klänning som jag själv skulle dö för och ha på mig en fredagskväll. Deep neck lace dress. Den svarta, samma som hoppa. Det är fel. Jag har sagt hela tiden. Du dör för den. Själv skulle dö för. Ja, ja. Jag tycker om alla. En fredagskväll. En fredagskväll. Ja. Alla är mina favoriter. Okej, vänta, vi gör om då. Vi ser om då. Ja. Vadå, nu vet du, nu kommer det ändra. Nej, jag vet inte. Säger jag den här bärsa. Mocka. Ja, mocka. Den säger jag. Hanna ska också säga. Jag säger också den. Mm. Nej, ni har fel. Nej, men inte gissning. Jag säger bosträn. Nej, då säger jag, nu vet jag, den skjortan. Den är det. Om ni har följt Hiccup-kontot så säger jag tydligt tre gånger att short sleeve jersey dress är min favorit. Det är den polo. Det vet ni. Ni visste det. Ja. Eller du. Bara för andra bilder säger faktiskt inte det. Men jag säger det. Jag säger detta är min favorit. Jag säger det när jag filmar en vlogg och säger detta är min favorit. Jag tycker inte det här går så bra. Nej. Nya frågor. Okej, nu då. En simpel. Ja. Min favoritserie. Alltså vet ni inte min favoritserie? How I Met Your Mother. Du då? Den har du kollat mycket på. Nej, men då säger jag Segemyr. How I Met Your Mother. Whoa! 2 points. 2 points. Varför fick du 2 poäng för den? Nej, men jag hade Doritos och sånt. Ja, okej. Bara för att ni är så himla dåliga på att svara så har jag en fråga nu som jag sa för en timme sedan när vi satt vid matbordet. Vilka 2 färger vill jag ha? Alltså antingen något av dem vill jag ha på min soffa i lägenheten. Yes, lägga.
Pappa, du satt bredvid mig. Du sa bara, jag har så fan som jag vill ha, sa du. Det var det enda du sa. Men jag säger då. Ja. Två färger. Vit och beige. Du lyssnar verkligen. Blå och grön. Ja. Sa du det? Ja. Jag visade soffan för dig. Nej. Jo, då har jag. Okej, sista frågan nu då. Vad var det bästa jag visste att göra när jag var liten? Och även nu? Det var väldigt mycket. Mm, men även nu. Vad du gillar att göra? Vad jag gillar att göra? Vad jag alltid gjorde när jag var liten. Ja. Men även nu. Bada. Dansa. Point. Wow! Alltså jag skämtar med bada. Nej, det gjorde du inte. För det gillade hon också. Fast som nummer två. Och du får inga halva poäng. Jo. Så vi... Ja, jag har 3 poäng. Jag fick 3,5. Ja, men ändå. Tack för att du ville vara med. Tack för att du deltog med inga poäng. Nej, ja, det var svåra frågor idag tyckte jag. Idag? Som du var med tidigare. Men jag hoppas ni tyckte den här videon var rolig. Det var kul att spela in. Jag trodde ni skulle ha lite mer rätt, men det funkar väl. Men vi syns i alla fall i nästa video. Ha det gött. Hej.